ställa in. Får vi hoppas det är en rolig match nu. Yes. Tror att det blir typ den sista in och köra nästan. Eller den och en till antagligen. Okej. Okay. Vad gött, vi är snart avslutning. Shadow Priest, när ska jag bara? Vi tar Priest. Oh, fuck. Nej, eller? Vi måste CC Priesten. CC Priest. Jag scare-trappar. Så, kör vi på den då. Ja. Fortsätt kör. Ja då! Snyggt. Cirkelslag. Nu borde ni kunna flyga. Nej. Inte lätt. Jag är ju fan sämst. Ja. Då är det fan värd att vinna en enda match vi har vinnat till. Kan du interrupta dem då? Ibland. Filen. Ja, men det är min interrupt på för att få död på pallan. Yep. Så äntligen. Ja, vi fick bara sen killing blow. Vi gjorde typ lika mycket damage. Jag gjorde dock mer healing. Du gjorde lite ett kvar mer damage bara. Vänta lite, jag ska bara ta min tapp.